Har du erfarenhet av rättspsykiatri? Eller är du anhörig till någon som vårdas eller har vårdats i rättspsykiatrin? Vill du dela med dig av dina erfarenheter av vården och vara med och förbättra den rättspsykiatriska vården? Då ska du anmäla dig till en av våra fokusgrupper. Där får du och andra med liknande erfarenheter dela era tankar och synpunkter med varandra. Vi som arbetar i Arvsfondsprojektet Inflytande i rättspsykiatrin, som drivs av Nationell samverkan för psykisk hälsa, vill stärka inflytandet för patienter som vårdas i rättspsykiatrin. Vi vill helt enkelt att patienternas behov och synpunkter ska styra vården i en högre utsträckning än vad det görs idag. Vi vill ta reda på hur du upplevde vården. Och därför söker vi efter dig som vill delta i en av våra fokusgrupper som kommer att starta under hösten 2020. Fokusgrupperna kommer att starta på olika platser i landet och det går också bra att delta digitalt. Fokusgruppen är en chans för dig att få göra din röst hörd och en möjlighet att vara med och förbättra den rättspsykiatriska vården. Och för att förstå hur den kan förbättras så måste vi prata med människor som har den egna erfarenheten. Och dina tankar och synpunkter kan göra skillnad för många människor. Och att vara med i fokusgruppen är också en chans att få lyssna på och prata med människor som kanske har liknande erfarenheter som dig av den rättspsykiatriska vården. Anmäl ditt intresse genom att mejla till rättspsykiatri@nsph.se senast den 2 augusti. Skriv gärna några ord om varför du vill delta. När vi har fått ditt mejl kontaktar vi dig. Anmälan garanterar inte en plats, men vi hoppas kunna erbjuda plats till så många som möjligt. Och vi ser fram emot att höra från dig.